Hudfärgerna smälter ju jättebra. Sju av våra mest folkkära komiker hyllar varandra. Ingen ska ju behöva se på detta egentligen. I en skrattfest utöver det vanliga. Och du är bjuden. Jag känner mig så stel, precis raka med ett känsla. Jag är allra mest stolt över. Göra sketch med Reinfeldt. Nej, it's yours, Fredrik. Det är svårt att vara svårt. Jag trillar ner i ett hål. Lådan är i 15 år. Ofta ser du sådana som blir mobbade som håller på med såna grejer. En clown till kaffet. Torsdag klockan 9 i kanal 5. Hur ska vi klara oss igenom det här?